Högerregeln är den vanligaste väjningsregeln och det är därför det är så viktigt att förstå när och hur den ska användas. Högerregeln innebär att du ska lämna företräde och släppa fram fordon som kommer från höger. Tänk på att fordon inte bara är bilar, utan det kan även vara cyklister och mopeder. Högerregeln gäller i korsningar där det inte finns några andra anvisningar. Den gäller även på öppna platser som till exempel ett torg, parkeringsplats eller liknande. Mer konkret så gäller inte högerregeln i cirkulationsplatser, vid accelerationsfält, korsningar med huvudled, stopplikt, väjningsplikt eller fungerande trafiksignal. Högerregeln gäller heller inte där utfartsregeln gäller, vilket är när ett fordon kör ut från en bostad, bensinstation, parkeringsplats eller liknande. Här är det viktigt att komma ihåg att högerregeln gäller när du kör inne på en parkeringsplats, men inte när du kör ut från parkeringsplatsen. Nu ska vi gå igenom några olika trafiksituationer för att du ska förstå när du ska lämna företräde enligt högerregeln. Vid en första anblick kan det kännas som att du inte behöver lämna företräde åt den röda bilen eftersom du kör på en större väg. Men vi kan inte se några skyltar eller andra anvisningar. Du ska därför lämna företräde åt den röda bilen enligt högerregeln. I den här situationen kan vi inte se några andra anvisningar i korsningen och cyklisten är ett fordon som kommer från höger. Du ska därför lämna företräde åt cyklisten enligt högerregeln. Eftersom det inte finns några andra anvisningar så kan det kännas som att högerregeln gäller. Däremot så ser vi att den röda bilen kör ut från en bostad och då gäller inte högerregeln. Då är det utfartsregeln som gäller och det är den röda bilen som ska lämna företräde åt dig. Vi börjar med att titta efter andra anvisningar och vi kan se att den röda bilen har stopplikt. Det ser vi på stoppskylten och på stopplinjen. Då gäller inte högerregeln och det är den röda bilen som ska lämna företräde åt dig. Här kan vi se att du kör på en parkeringsplats och då gäller högerregeln. Du ska därför lämna företräde åt den röda bilen. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.